Det ser som en Daredevil Joker. Ja, det var egentligen det. Blandning mellan Daredevil och Joker. Med det sådana heist cleaner brillorna och Joker karden liksom. Bra på mig. Du kanske är en till där borta. Cover me, I don't want you. Det var knife, det var pistol. Nej, nice. Ja. Jag hörde det faktiskt ut som en sån knife. Det hördes lite ut som det, men jag skönte du sa nice då. I så fall så var det throwing knife. Nice knife, det var ni. Jag går tillbaka till Mark. Inte risk nåt. Där han sista, han är inte vänster. Jag tror det. Han tar del för det för en person. Bara håll ut lite, Mark. Jag har kostat en drone då. Lite. Skal ta dronen og kjøre etter meg. Ok. Kanskje han er bakom der. Ta en drone du, og kjør. Han är rätt bak väggen. Nej, oh fuck. Tror det ska ha nej.
Ska pröva. Ichiberg går rätt in Mark, för han har siktet där. Men jag finner på något smart. Vi ska sikta till vänster och hoppa över. No Mark. Kom igen, ett sekund. Nej! Du borde ha gjort det med en gång han reloadade. Jag var skuffad, men jag tänkte att det var en till höger med. Jag tänkte att det var två. Och jag när var bara en. Åh, jag skulle ha brukt dina illgrejer. Ja, nej, det var lite dumt av mig. Det var väldigt fult. Det hade han liksom så bra. Så han skulle ha gjort detta på nytt igen. Så borde egentligen du ha gått in först. Och så brukte jag den här och fjärnstyrte bilen med sprängstoff på. Så att när det han liksom sprang väck ifrån bombar så kunde du ta han här eller annat. Ska jag sätta på väggen blås? Ja, bara så lite om du. Okej. Op 4 located a bomb. Protect it. Aj, åh. Vinduet på norr där. Är lite högre för dig. Rätt ute där nu. Där då. Jag hör det här hängarna fortsatt. Ronny då. Gara. Shit. Kan få några listor. Jag skulle till och säga det till dig så du bara vi kanske får checka. Oh ja, inte. Så jag tar stolen på. Kom igen Martin, här är du. Svarta nu. Bara vänt på Anton Jiver. Jag kan in på andra rum och planta.
hittat med bombeberarna. Jag gick bara i fällan. Åh, drit! Jag såg... Jag gick på fällan med. Svarte. Ja, jag hörde det. Bara var två. Oh, ja, jag tror det var bara en igen, nej. Aj, kurvatis. Kurvatis. Ja, detta var riktigt kurvatis. Och dock gör det liv nu, tror jag. Nå, no. För en hästkuk då? Där då. Huh? Nej! Och han bommar med spröjt, alltså. Nu är det gamen här snowbad. Åh, jag visste inte så vad det här var. Okej. Oj, shit. Nej, nej.
Irriterande med dessa telefongrannar. Ja. Åh, oh, fan, vilket drit jag såg med mig nu. Tog man sig. Den dron oss. Alla drog ner, kanske ska kolla då. Han klarade sig att ta mig, så jag gick länge in mot väggen. Oh ja. Nice, nice, nice.